Bass har det andra startspåret vid Anjon de åttonde längst ut på vingen. Och det är Legolas och Thomas Nilsson som från sitt andra spår tar ledningen när bilen släpper fältet på 8 hästar. Legolas drar i hårt tempo. Första kvartsmilen avverkades i en 10-tempo. Legolas får franska Lutin Dessigny utanför sig. Leandion och Stig och Johansson får en perfekt start och hamnar i rygg på Lutin Dessigny. Efter drygt 500 meter övertar Lutin Dessigny ledningen. Legolas kan inte svara. Och samtidigt faller kanadensaren Bridger in över sargen och måste bryta. Samma sak hände också i fjol. Bridger var faktiskt favoritspelad. Lurabeau, andra hans favorit. Så har Lutin Dessigny övertagit ledningen före Legolas och The Anjum. Och på fjärde plats amerikanska Crown Wood. 25 000 såg VM-loppet på Roosevelt Raceway. När Crown Wood trycker på och avancerar väljer Stigo att styra ut med The Anjum för att inte riskera att bli instängd. Men får ju därigenom ett tufft lopp. Nu hamnar The Anjum utvändigt Lutin Dessigny. Här när hästarna svänger upp, Lutin Dessigny i rygg Legolas, utvändigt The Anjum och i andra par ytter Crown Wood. Däremot sitter den andra franska favoriten Lurabeau instängd och hade aldrig med toppstriden att göra. Nu drar Lutin Dessigny i mycket hårt tempo och leder med 2 längder. The Anjum försöker följa. Däremot tröttnar Legolas. Och stark går också amerikanska Crown Wood med Joe March i sulken. Men det är Jean-Paul André och Lutin Dessigny som dirigerar loppet. Sista kurvan. André gungar i sulken och manar på. Och flyger iväg i sista kurvan och in över upploppet. Crown Wood går i närstrid med The Anjum. Som dock svarar. Ett starkt lopp av The Anjum från en svår position. Över den kanske lite långa distansen. Lutin Dessigny vinner. The Anjum blir tvåa. Crown Wood trea. Legolas slutar näst sist. Och VM-titeln då till Frankrike för fjärde året i rad. Segrartid 1.14.05. Världsrekord på 800 meters bana. Stig H. En 500 000 och en andra pris i VM i trav. Hur känner man sig då? Ja, då är jag väldigt nöjd med det. Med de förutsättningar som var så måste man ju vara det. Ja, de var inte de allra bästa, åttonde spår från start. Men du laddade direkt. Vad hade du då i huvudet och varför gjorde du det? Ja, det är självklart att jag ville komma till en högre position. Därför körde jag från början och det gick väl bättre än jag kunde tänka mig. För att han öppnade ovanligt fort idag. Alla säger att det är omöjligt att köra från åttonde spår, men du bevisade motsatsen. Ja, nu är det väl så kanske ett internationellt lopp här att en del av dem laddar inte speciellt hårt från början heller. Så att därför kom jag ner som trea rätt så snart. Men du låg inte kvar i den positionen särskilt länge. Du gick på täten rätt fort. Ja, jag försökte nog ligga kvar, men amerikanen kom upp utvändigt om honom. Då började han pulla så pass hårt så att jag måste ge mig iväg. Förstod du att det skulle bli svårt att vinna i det läget då? Ja, det tyckte jag. Jag har hela tiden tyckt att Lutin Dessigny skulle bli svårslagen. Och speciellt om han fick ledningen som han nu fick. När du kom in på upploppet så seglade Lutin Dessigny ifrån er rätt mycket. Kände du att det fanns möjlighet fortfarande till andra priset då? Ja, det tyckte jag väl. Och han svarade ju med halv längd ungefär hela upploppet ner. Det verkade på något sätt som att han blev lite piggare igen när hästarna kom i närheten av honom bakifrån. Ja, det var nog synvilla. Han hade lite problem med de här svängarna. Dels är det odoserat och dels är de ju väldigt snäva. Vinner du det här loppet om du får bättre startposition än Lutin Dessigny? Ja, jag tror att han har en bra chans att göra det då, ja. Men du är nöjd med det du har fått? Ja, absolut.